Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. I veckan underkände Facebook Dagens Nyheters EU-valskampanj, vilket ledde till en del tumult. Situationen sätter fingret på en viktig förtroendefråga mellan etablerade medier, nätplattformarna och politiken. Om du gillar mina filmer hjälper du mig att fortsätta göra dem genom att stötta mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Utan ert fortsatt generösa stöd hade inte denna libertarianska kanal kunnat existera. Passa även på att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det, och glöm för all del inte i att klicka i klockikonen så att du eventuellt får en notis när jag publicerar nytt material, vilket jag gör med samma precision som ett schweiziskt urverk klockan 08:00 varenda lördag morgon. Om Patek Philippe vill sponsra mig så går det bra att ringa. Idag talar jag om risken med regler och varför kontroll alltid är ett tveeggat svärd. Häng med! För att förstå det skådespel av kommunikation, misstro och förbud som nu för öppna ridåer spelas upp på den svenska mediala scenen räcker det med en snabb historisk återblick. 1439 uppfann Gutenberg tryckpressen och slog i ett enda slag undan benen på ett månghundraårigt kyrkopolitiskt monopol på det skrivna ordet. Under de kommande 70 åren publicerades över 20 miljoner nya böcker i Europa. Läs- och skrivkunnigheten sköt i höjden, allt fler människor blev allt klokare och mer välinformerade, med ökande innovationsbenägenhet och välstånd som följd. Denna nya informationsrikedom la grunden för vad som skulle komma att kallas upplysningstiden. Alla var dock inte lika upplysta. Den katolska kyrkan var allt mer missnöjd över att ha förlorat sitt informationsmonopol, och runt 1500-talets början förbjöds tryckpressen i nästan hela Europa. Det skulle ta över 250 år, ända till 1766, innan Sverige som världens första land inrättade en tryckfrihetsförordning, vilken i lag stadgade rätten att fritt publicera texter och böcker. Men för att parafrasera Margaret Thatchers berömda kommentar på president Ronald Reagans dröm om en kärnvapenfri värld: “You cannot uninvent something that has been invented.” Det går inte att ouppfinna något som uppfunnits. Detta gällde även tryckpressen, och för den katolska kyrkan var slaget redan förlorat. Åren med informationsfrihet och teknisk utveckling gjorde att stora delar av Europa bröt sig loss från påvedömet och en ny, friare världsordning kunde uppstå. Under 1900-talet kom de så kallade eterburna medierna, och Sverige fick en yttrandefrihetsgrundlag vilken kompletterade tryckfrihetsförordningen för de nya medierna. Majoriteten av befolkningen fick under denna period sin information via public service eller någon av de stora dagstidningarna. Att driva en tidning krävde på denna tid enorma resurser i form av tryckpressar och distributionssystem för papperstidningar, och etermedierna krävde mångmiljoninvesteringar i inspelnings- och sändningsteknik. Det är genom detta filter man måste betrakta mediehusens och public services självbild. Man ägde under denna period mediekonsumenten från vaggan till graven och kunde, precis som den katolska kyrkan på 1400-talet, efter eget huvud uppställa exakt vad som var politiskt och moraliskt acceptabelt att tycka. He denounced God in public and surrendered the faith. That's not possible. När digitaliseringen under det tidiga 2000-talet på allvar började bryta ner denna vertikala mediamakt reagerade de först med en paternalistisk nickning till de amatörer som börjat utbrodera det demokratiska samtalet i bloggformat. Sedan blev de allt mer irriterade när somliga bloggar och sociala medier växte i popularitet till att bli reella rivaler i slaget om mediekonsumentens verklighetsbild. På samma sätt som den katolska kyrkan sakta började inse att den nya medieordningen utgjorde ett hot, började mediaetablissemanget i början av 2010-talet mobilisera för att försvara sin egen position. Man började beslå de nya medierna med tillmälen som
fake news och varnade för att de bidrog till polarisering och populism. Just fake news är i sammanhanget intressant eftersom detta begrepp, här illustrerat med en satirillustration från 1883, först riktades mot journalisterna själva, vilken vid denna tid, i 1800-talets slut, åtnjöt ungefär samma sociala status som webbsajten Flashback gör idag. Även den katolska kyrkan anklagade boktryckarna för att förleda befolkningen med falsk, farlig och omoralisk information. Så denna reaktion att utdöma nya kommunikationsformer är alltså en historiskt återkommande reaktion från de etablerade kommunikatörerna, och det är på inget sätt någonting som är nytt för vår tid. Önskan att reglera ny teknologi med förhoppningen att kunna vidmakthålla en omsprungen maktordning är däremot alltid långsiktigt omöjlig. Frågan gäller bara hur mycket skada man tillfogar samhället i försöken att ändå upprätthålla den gamla maktordningen. Digitaliseringen har i grunden förändrat hur kommunikation bedrivs. Borta är de vertikala mediestrukturerna, där uppburna avsändare på dagstidningar, radio och TV sände ut sina åsikter och perspektiv till en passivt mottagande massa. Samtliga medborgare är idag aktiva deltagare i ett ständigt pågående flervägssamtal. Ingen står längre oemotsagd. Och vem som helst kan för en obefintlig kostnad börja publicera eget material eller till och med sända live-video via den smartphone som idag är vida överlägsen vad en hel TV-studio med mångmiljonbudget kunde åstadkomma för bara 20 år sedan. Let's get right into the news! Från medieetablissemangets håll försöker man därför nu utverka regler och lagar som ska försvåra för den nya teknologin och försvara den gamla medieordningen. Från EUs miserabla soppa till copyright-direktiv, vilket med censurfilter och länkskatt försöker tvinga 1900-talets mediestruktur på det digitala samhällets nya modeller, till de politiska försöken att kringskära offentlighetsprincipen genom ingrepp i den svenska mediegrundlagen, ger alla uttryck för samma sak. En önskan om att kunna kontrollera informationen och samhällsdebatten som på den gamla goda tiden. Ett annat tydligt exempel på detta är det närmast farsartade drev som DN och Expressen orkestrerade mot Google under våren 2018. Anklagelsen gällde att sökmotorn inte modererade sina sökresultat på ett önskvärt sätt, vilket är ungefär lika absurt som att anklaga telefonkatalogen för högerextremist för publiceringen av ett telefonnummer som gör det möjligt att ringa till en rasist. Expressens chefredaktör Thomas Mattsson gick i ett kreativt men naivistiskt utspel så långt som att kräva att Google skulle anställa 200 redaktörer för att frisera hela internets innehåll. Inte nog med det, denna hållning representerade dessutom en kovändning på 180 grader från medieetablissemangets förra kritik av Google, då man just var rädd för att sökjätten skulle styra sina sökresultat, också detta med fara för demokratin som följd. Uppenbarligen är faran med nya medier helt anpassningsbar efter de förutsättningar de etablerade medierna för stunden upplever. Drevet gick slutligen så långt att Sveriges justitieminister Morgan Johansson inledde kamratfostrande dialogsamtal med bland annat Google, vilka landade i den uppfordrande formuleringen "I ett första skeende vill jag se en dialog och självsanering, men om det inte går är jag inte främmande för att gå fram med lagstiftning." Låt mig i egenskap av företagsledare omedelbart fastslå att det möte man aldrig vill ha är det möte när man tvingas berätta för sin styrelse att ens agerande dragit till sig lagstiftande regleringar. Gör man som Expressen och DN gjorde och lyckas få justitieministern att skramla med vapnen, då försöker man anpassa sig för att undvika vidare konflikt i ren självbevarelsedrift. De stora nätplattformarna har sedan dess blivit mycket ängsliga för att tillåta innehåll som kanske skulle betraktas som icke önskvärt från politiskt håll. Detta representerar en form av outsourcad yttrandefrihetsbegränsning, där den politiska makten kan bibehålla en nominellt fungerande yttrandefrihetsprincip och sedan skylla på de privata företagens självbestämmande rörande vilket innehåll de vill eller inte vill ha på sina plattformar.
Lite grann på samma sätt som en östtysk medborgare helt frivilligt försvarade socialismen varenda gång han tillfrågades, allt medan ett team Stasi-agenter satt och knaprade apfelstudeln och tjuvlyssnade på vartenda ord han sa. Detta har resulterat i självsanerande, skarpare regelverk för vilken typ av innehåll som accepteras av nätplattformarna. Konsekvenserna av denna framtvingade ängslighet och dessa nya regleringar drabbar nu till mycket storögd förvirring även de som själva pådrivit för denna utveckling. Dagens Nyheters chefredaktör Peter Wolodarski twittrade i veckan konspiratoriskt om hur Facebook plötsligt med ytterst oklara motiv stoppade DNs egna reklamfilmer. Ett par dagar tidigare drabbades nättidningen Kvartal av samma sak och kommunicerade misstänksam förvirring på Twitter. Även åtskilliga politiska kandidater, däribland den moderata EU-kandidaten Henrik Sundström, står bland de drabbade för denna typ av publiceringssvårigheter. Inget otillbörligt har dock skett. Nätplattformarna har bara gjort exakt det politiker och mediehus tvingat dem till. Att bli mer restriktiva, regulativa och krävande när det gäller hur information får publiceras på deras plattformar. De här händelserna illustrerar en större fråga. Det föreligger nu en tilltagande misstro mellan samtliga grupper som önskar kommunicera. Nätet är fullt av högerdebattörer som anmäls, portas och deplattformeras med en på goda grunder tilltagande misstro gentemot de digitala plattformarna. Samtidigt misstros de digitala plattformarna även av vänstern för att de anses ge företräde till högerextremism. Slutligen misstros både vänstern, högern och de digitala plattformarna av de gamla mediehusen för att sprida falska nyheter och för att otillbörligen sko sig på den journalistik man själv producerar. Just Peter Wolodarski, the wokest man in the land, har länge låtit sin tidning bedriva agendasättande journalistik i aktiv opposition till de nätplattformar man uppfattar på allvar störa mediebranschen. Den katolska kyrkan ringde och ville ha tillbaka sin tryckpress, ställ den i fängelsehålan, Wolodarski. Ivern att försöka stoppa och reglera allt man själv finner obehagligt öppnar Pandoras ask. Oavsett vad man står i enskilda sakfrågor måste man minnas att trots att jag inte tycker om det här är detta en dålig anledning att driva på för regleringar och generella förbud, för alla befogenheter medborgarna avhänder sig till den politiska makten tillkommer även alla kommande regeringar, även dina egna värsta fiender. Det är i ljuset av detta regleringarnas tveeggade svärd måste betraktas. Hur skulle din värste fiende använda de regler du själv efterfrågar mot dig själv? Starkare terrorlagar. Självklart, terrorism är ju någonting dåligt. Ja, men en sådan lag är tveksam, för vem vet hur terrordefinitionen ser ut om ett par år och vem som då kommer att drabbas? Styrning av sociala medier för att bekämpa fake news. Självklart, fake news är ju dåligt och destruktivt. Ja, men en sådan lag är tveksam. Definitionen av fake news ankommer på den sittande makten och kan korrumperas till att förbjuda misshagliga budskap. Starkare statsmedia. Självklart, det är ju en motpol till populism. Tveksamt till och med den sittande gökerregeringen erkänner indirekt hur lätt public service under ett annat styre kan vändas till att bli ett formidabelt propagandaministerium. Ett konkret, om en tragikomiskt exempel på denna typ av enfald är Morgan Johanssons senaste populistiska utspel. I detta fall ett försök att olagligförklara ett 1500 år gammalt runtecken för att det används som symbol av högerextremister. Nästa vecka, Morgan Johansson förbjuder bokstäverna N, M och R. Detta är inte en framkomlig väg. Det är inte heller raketforskning att inse att det inte går att förbjuda allting man ogillar. Oavsett hur rätt du anser dig ha, hur goda föresatser du än har och hur mycket du anser dig stå på det goda sida, måste återhållsamhet idkas när det gäller statsbefogenheter, regleringar och kontrollmekanismer. För som förra veckans blockerade annonser tydligt visar, kan reglerna likt ett Frankensteins monster mycket lätt förgöra även sin behjärtansvärde skapare.
Det demokratiska samhället måste bete sig mer intelligent, mer långsiktigt och med mer tolerant respekt än så här. I annat fall står vi att göra samma dyrköpta läxa som katolicismen fick erfara under det 30-åriga kriget, ett för alla sidor blodigt nederlag som endast till mycket hög kostnad långsiktigt kunde korrigeras utan att det maktmonopol man eftersträvade någonsin kunde återupprättas. För tiden gick vidare, fast man försökte förbjuda det man ogillade. Tycker du att en tolerant, spretig och vildvuxen kommunikation är att föredra framför en reglerad, modererad och kontrollerad kommunikation? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du själv blivit anmäld, avstängd eller på annat sätt förhindrad att uttrycka dig digitalt? Skriv gärna och dela med dig av dina upplevelser här nere i kommentarsfältet. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror på människan och friheten mer än vad jag tror på regelverk och kontroll. Tack för mig och tack för att ni har tittat.